Alltså det är en märklig värld vi lever i. Inte nog med att i värsta fall står ett kärnvapenkrig och knackar på dörren. Nu tvingas Twitter skriva om sina riktlinjer för hat och hot på sin plattform för att inte behöva radera tweets ifrån Donald Trump eller till och med kasta ut honom från Twitter, vilket man egentligen borde ha gjort med tanke på hur han skriver och uttrycker sig. Och det där är alltså dagens sanning. Twitter berättar nu att man skriver om sina regler och man adderar en parameter som man kallar för nyhetsvärde. Och det här med de här riktlinjerna, det är svårt. Alltså det är svårt att plocka bort tillräckligt mycket så att alla blir nöjda. Det är också svårt att låta saker och ting ligga kvar så att alla blir nöjda. Facebook till exempel har ju haft ganska många skandaler med den här nakna, gråtande, springande, brända flickan ifrån Hiroshima eller till och med ammande mammor som man har kastat ut för att man tycker att det där följer inte community guidelines. Och jag säger inte att det är enkelt, men jag trodde aldrig att vi skulle leva i en värld där den amerikanska presidenten... det är så. Och det här med nyhetsvärde är ju svårt, för man kan ju konstatera att allting som Donald Trump skriver, det har ju nyhetsvärde, men det skulle ju potentiellt en tweet ifrån mig också, en oansenlig twittrare med 35 000 följare, skulle ju också kunna få nyhetsvärde om den tweeten tar fart, men det lär den ju inte göra om den inte får ligga kvar. Ja, det där, it's a can of worms. Håll ögonen på det. Men håll också ögonen på en podcast som heter What Trump Can Teach Us About Con Law. Con Law är alltså konstitutionell lag eller konstitutionell rätt. Och det är ett av de juridiska spåren så att säga i amerikansk skola. Och det brukar vara skittråkiga lektioner. Men nu har en fantastisk juridiklärare bestämt sig för att hon kastar ut alla de gamla lektionerna. Istället så tittar hon på vad Trump har sagt och framförallt vad han har twittrat den senaste veckan. Och sen så går hon in och kör lektionen baserat på det. För att precis som han utmanar Twitters guidelines så utmanar han den amerikanska konstitutionen i princip i varannan tweet han skickar. Ja, det är en sån märklig situation. Den här podden görs av den här juridiklärarinnan tillsammans med Roman Mars, mannen bakom 99% Invisible. Så det är oerhört välproducerat, superspännande och fruktansvärt skrämmande. Vilken konstig tid vi lever i.